or her, or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Islands. Idag kommer vi mest att grinda. Vi behöver plocka på oss väldigt många såna här blommor, flax. Man gör ull av dem. Och vi vill ju liksom komma ut och se världen så snabbt det bara går. Jag skulle ha grindat på lite off-cam. Problemet är att jag fastnade lite i min egna lilla single player. Så det har inte blivit jättemycket. Jag plockade lite grann, men det är som sagt inte mycket. Jag tänkte att jag kommer fortsätta grinda off-cam. Men vi ska bygga lite saker idag. För att kunna börja framställa saker som vi behöver till vår båt. Vi har inte bestämt om vi ska börja med ett stort skepp. Eller om det får bli en liten båt till en början. Jag tycker dock att den lilla båten är väldigt ovärdig att bygga. Det kan hända att vi gör en liten flott idag i alla fall också. Så vi kan åka ett varv runt våran ö. Och se vad som finns, om det finns något roligt att loota någonstans. Är det där en sovande varg eller vad är det där? Om grafiken verkar lite annorlunda så har jag fått ställa ner den lite grann. Det är bara just för att jag håller fortfarande på att ställa in alla inställningar. Det här var ett ganska svårt spel att ställa in bra, kan jag ju säga. Alltså det är så många YouTubers som spelar här just nu. De får inte heller bort det här fryslagget som kommer lite då och då. Jag misstänker att det har med att göra att den laddar in världen såklart. Så vi får slitas med det ett tag till. Här har vi iron, tror jag. Nej, den där hackade vi på i förra avsnittet också. Det var saltpeter. Här har vi clay. Tror jag. Clay är jätteviktigt i det här spelet. Typ som i Minecraft är clay helt värdelöst. Men här gör man väldigt mycket olika ugnar med clay. Det var inte mycket det där, tror jag. Då är det här kanske iron, om vi har tur. Ännu mer saltpet. Jag vet inte, nu när jag ställde grafiken så är det här jättekonstigt. Sakerna försvinner på marken. Jag vet inte riktigt varför. Men det är som det är. När det är som det är. Så är det. Men vi ska faktiskt... Alltså jag vill inte bygga för mycket seriöst på vårt hus här. För att jag tror inte att vi kommer stanna. Jag vet att jag sa att det var värsta stället. Men... Alltså den här biomen är inte kul. Jag vill ha lite mer variation på stället där vi bor. Och det här rekommenderar jag alla som ska bygga en båt. Oavsett stora skeppet, lilla båten. Vad ni än ska bygga för något. Ullblommorna. Det finns ju cotton och sen finns det flax och sen finns det någon till.
Det kommer jag inte ihåg vad det är. Jag kommer inte ihåg hur det ser ut. Jag tror att de är tre i alla fall. Men cotton och flax i alla fall. Det gör man tyg av i slutändan. Som behövs i seglet bland annat. Och mycket annat också. Så ha sönder blommorna till frön. Plantera dem. Låt dem växa upp. Så blir de dubbelt så många. Eller tre gånger så många i och för sig. Eftersom att man får tre frön av varje blomma. Och vi hade... Det här var 60 frön. Tror jag. Eller? Hur som helst. 180 blommor blir det här. Nu ljög jag rätt hårt. Eftersom att vi hade sönder 20 blommor. Men det blir 60 blommor av de 20 blommorna. Så. Nu har jag. Nu kanske grafiken är lite annorlunda igen. För jag höjde ett snäpp på grafiken. Men det sjukaste är att man måste ha bästa inställningen om man ska se alla frön framme. Men hur som helst, det här är nästan 80 frön. Det blir jättebra till en början. Men vi ska se vad vi skulle kunna... Det här ska vi färdigställa sen när vi kan göra lite mer. För just nu så kan vi inte göra någonting typ. Men... Vi skulle behöva... Jag har ju liksom inte lärt mig vad de här grejerna heter än heller. Det är det. De måste göra ett bättre söksystem. Det finns på tok för mycket grejer för att inte kunna söka på saker och ting. Här har vi den i alla fall. Och den kan vi i och för sig bygga på en gång. Sätter den där. Så kommer vi behöva mer rep. Men det är inte det vi ska ha. Vi ska ha... Alltså vi har inte kommit någonstans att spela och det är redan miljoner saker. Där har vi den. Vi behöver då poles. Så, var smart att titta vad den där hette. Men nu ska den i alla fall vara blå. Där har vi den lilla spinningsaken. Så. Och det är alltså då den här man gör ullbollar. Eller garn, inte ullbollar. Här gör man sen vidare till tyg. Och som jag alltid brukar göra... Det låter som jag spelar skitlänge, men jag spelar ganska mycket idag, som sagt, på min riktiga användare. Och för er som har problem med själva spaningen, alltså autosaven i det här spelet är ganska trögt, typ. Ibland så sparar den inte alltid som man tycker att den borde göra. Så innan ni avslutar spelet, tryck alltid F10. För det är liksom... Då sparar man manuellt liksom. Har vi en hammare? Yxa. Nej, vi har ingen hammare. Sådana saker är viktiga att ha, för då som man som sagt upp med saker. Däremot, tyg är väldigt dyrt att göra. Tre stycken liksom för nio sådana där. Det krävs tre blommor för att göra ett garnnystan. Men vi skulle bygga en flotte. Och vi behöver bara rep till den, så har vi... Springer vi ner till vattnet och sätter ut den.
Och nu gör jag så att jag fortsätter plocka lite material. Så åker vi så fort det blir natt och dagen efter, så att vi har en frisk dag att ut och åka på. Så, då är det ny morgon. Jag slängde upp en liten smältugn. Medan jag väntade, för jag hade så jäkla mycket iron. Och det är väldigt dumt att halka efter, om man säger så. Ser vi, gör oss av med lite prylar. Kolla, vi har liksom över 100 kvar. Här kan vi plantera på vägen ner. Träd kommer vi garanterat att behöva. Och vi måste ha clay. Undrar om vi kan få ut något mer här ur. Vi behöver en blacksmith också. Så då behöver vi 20 clay. Och det har vi verkligen inte. Fyra. Så det är verkligen någonting vi måste hålla ögonen öppna efter när vi är ute och åker nu. Nej, ingen mer clay där. Ja, men det här blir lite småspännande ut på lite äventyr i världens minsta flotte. Clay är då lite småbrunt, så ja. Just det. Inga hajar. Jag vet inte om hajarna kan putta av en av flotten när man ställer sig upp så här. Faktiskt ingen aning. Off we go. Se om vi kan hitta något spännande. Alltså, jag kommer ju inte ihåg vad vi gjorde i första avsnittet. Om vi... Nej, jag tror inte vi sprang så mycket runt ön. Vi... Det där huset hittade vi väl ganska omgående. Kan det där vara clay där uppe? Där ligger det dock en... Varg och sover. Tror inte det där är clay faktiskt. Ett till hus, seriöst. Du måste skämta. Inga vargar. Bara vi får upp våran blacksmith så kan vi faktiskt börja göra armor och grejer. De här husen har jag sett förut. De är livsfarliga. De här jävla spikesen som är här. Inte roliga. Här har vi en iron kniv istället. Och är vi smarta då? Nu är jag för långt ifrån skärmen igen. Ja, just det, den är redan där. V. Jag var så med den på en gång. Men vi slänger ner när vi sätter upp den här istället liksom. Läder taget. Alltså när man gör läder i. Alltså, repeater rifle. Och skott. Det är massa hudar här inne. Det är jättebra. För vi ska... Vänta, get skit är inte bra.
Hygiena tror jag går. Vi ska göra... Blank leather sheet. Nej, vi ska göra... kläder. För att kunna... alltså när vi åker ut och åker båt. Är det kallt så måste vi ha kläder. Annars fryser vi. Och man dör. Tro mig, jag har testat det. Vad är det här för något? Teacup. Kan vara fint som dekoration. Och det här är något... Åh, det är en av värsta grejerna vi kan hänga på väggarna. Bara allt som fanns här. Det här är en väldigt ful skorsten, måste jag säga. Ska nog ta de här jävla blåbären. Nu är vi typ fulla redan. Hade dock varit smart att checka upp den där. Den här tror jag att vi kommer kunna göra en karta av. Lovar inte det. Jag vet inte om man måste ha vanligt papper eller... Så vad är det för skillnad på de här? Nej, men skithäftigt. Vad var det där? Ingen aning. Men vi fortsätter vår resa. Vi kanske hittar något mer roligt. Det var alltså ganska lite saker i det där huset. När jag hittade det där huset förut på min andra single play så var det mycket mer grejer. Men vi fortsätter helt enkelt. Det kan vara en ganska lovande ö som vi har börjat på ändå. Clay var det, ja. Alltså egentligen hittar sådana material nästan lättare till fots. Men så självklart håller vi ögonen öppna, men lite skeptisk. Jag tycker inte om det här att inte ha något vapen. Alltså om vi inte hittar något vapen så måste vi... Nu har vi ett rifle. Fast då, alltså de är ingen, alltså jag har inte hittat något bra vapen i det här spelet. Skjutvapen då alltså. De är väldigt klena. Jäklar vad det är mycket grisar. Oj, kanske ska kolla upp i skogen istället för att kolla på grisar. Där uppe har vi förmodligen inte ens iron. Vi behöver ingen mer iron, så det är skitsamma vad det där är för något. Ja, det viktigaste, alltså det vi ska fixa innan vi drar. Alltså jag tycker vi drar, vi tar stora skeppet. För att, alltså det sjukaste är att vi har... Det är ganska mycket grind, men det är fortfarande saker som jag kan göra off-cam. Och sen kan jag bara starta inspelningen när det är dags att slänga upp själva båten. Och så gör jag liksom småsnuttar medans... varje del jag bygger upp. Men som sagt, vi vill ha båten gärna stor, för man kan ha så mycket. Alltså om vi ska ut och explora så vill jag med oss massa kistor, för att inventoriet i det här spelet är inte bra. Det där är en klippad uppgader. Så att man måste ha mycket lagringsutrymme. Lagerutrymme kanske heter. Och sen vill vi ha en karta, annars sitter vi aldrig mer hem igen. Och det är tyvärr ganska mycket... Det där är stenvägg där uppe. Det är tyvärr ganska mycket saker som måste... formas ihop. Det är att man behöver papperspress till att kunna göra kartan. Vi behöver blacksmithen för att kunna börja göra... Ja, dels armor och vapen så att vi kan skydda oss. Nu har vi hittat massa hudar, det är jättebra. Så vi kan göra kall armor, eller alltså varma kläder kanske är bättre att säga. Mm.
Och sen behöver vi bunkra upp på lite mat. Men det är teorin bara att fiskespö ställas och fiska så får man massa fisk som vi sen grillar och tar med oss. Det känns lite som att jag har fått bort lite av lagget nu sen senaste avsnittet faktiskt. Svårt att säga, men jag tror nästan det. Jag börjar lagga istället för det. Alltså visst, man hade kunnat åkt ut och explorat med den här lilla flotten också, men... Nja... Lite skeptisk till det. Alltså min andra spaning... Den är förstörd förmodligen. Jag har mejlat... skaparna av spelet. Alltså grejen var den att jag hade byggt stora skeppet. Eller mitt första stora skepp råkade slå sönder. Lite noob-varning. Sen hade jag byggt mitt andra. Så jag åkte iväg till en ny ö. Sen var jag jagad av en björn. Så jag sprang och skulle hoppa upp på stegen på min stora båt. Och då ramlade jag rakt ner i voiden. Och alltså det har jag sett... Jag tror både Vintage Beef och Corallis har ramlat genom voiden någon gång var. Men sen när jag spanade in igen, alltså man får ju spela som ny karaktär om man dör. Så när jag spanade på den här nybörjaren som jag var på, då stod jag, den döda jag, stod och levde typ. Alltså grejen är, ramlar du ner i voiden så förlorar du alla där grejer. Precis som där i Minecraft. Men... Jag kunde ju döda mig själv. För jag stod ju där på stranden. Och det gjorde jag. Och så tog jag mina grejer. Sen från ingenstans så kunde jag inte öppna några kistor. Jag tog livet av mig för att jag kanske hade buggat. Spelade ingen roll, jag startade om spelet. Spelade inte heller någon roll. Slut med att jag skulle ta båten. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle göra. Jag skulle bara ta båten och testa någonting. Då kunde jag inte kliva ur båten heller. Så just nu sitter min karaktär i en båt. Kan inte kliva ur båten. Och det sjukaste är att så är ingen annan spaning. Vad är det som... Aj på dig. Vad är det som gör att det inte går? Jag kan inte fatta. Hur kan det bugga ur så att jag inte kan öppna kistor eller kliva ur min båt? Det låter liksom helt osannolikt. Jag tror nog att vi snart har åkt ett varv. Jag gör så att jag klipper här. Dyker det upp något så startar jag. Det där var nog det sjukaste ever. Seriöst. Jag klättrade upp för stegen i vårt hus. Och jag hamnade upp i något jävla eltorn och vart stekt. Och hur ska vi få tag i de här grejerna igen? Och vart är det här tornet? Jag har ingen aning om det där var en bugg. Eller om det var... jag vet inte. Alltså, för det första, vart är det där eltornet någonstans? Jag hade precis gjort alla pälskläder. Vi har väl sett det där eltornet någonstans, tror jag. Men vart?
nere är det där? Jag tyckte att det såg högre ut än det där, faktiskt. Det där är det ju inte. Danne. Nu får vi höja grafiken till ultra. Och den är på max. Kallt är också. Men ge det nu, så jävla kallt är det inte här uppe. Jag ska fan se mer och prova. Prova ta stegen igen, se vad som händer bara för skojs skull. Jag ska plocka på mig så mycket som möjligt och hoppa ner och ramla ner och dö, typ. Nu plötsligt funkade det ganska bra i ultra. Som sagt, det är så konstigt det här spelet. Men som sagt, jag kommer inte att klaga på det på det sättet, för det är fortfarande ett early access. Jag gick in här. Skulle klättra upp. Amen. Vi gör så här. Vi avslutar avsnittet här. Så måste jag komma på en lösning hur vi ska få tillbaka våra grejer. Det där är lite av ett problem. Inte ett så litet problem heller. Åh! Ska jag behöva bygga världens högsta stege dit upp liksom? Jag vet inte. Jag vet inte ens var det där är någonstans. Mm. Men hur som helst, tack för att du tittar. Sprid gärna klippet, likea, subscriba. Så ses vi i nästa avsnitt. Puss och kram.